Tjena, det var Mange på Sjukat. Idag ska vi gå igenom en ST1 till vår YCM 285 som var i butiken. Det har varit vissa problem att montera dem, men så tänkte vi göra en liten film så ni ser hur det går till. Så ska jag göra mitt bästa. Så vi börjar på denna sidan. Det är utloppet så att säga, och det kommer även bli en montering av ett stopp. Men vi börjar här lite lätt, ska vi se. Jag har förberett mig lite med lite verktyg och lite så. Sen ligger de här respektive i kartongerna här, så jag har lagt fram denna utmatningen. Och sen har vi lite av, ni kommer se detta sen, men det är längdmatningen så att säga, så man ser hur långa bitarna blir det. Så jag ska visa det. Och sen kommer vi även köra den sidan med inmatningen. Men det tar vi lite senare. Men vi börjar lite lätt här. Jag har förberett med lite verktyg. En backoset har vi här med lite mejslar och grejer och skiftnycklar och skruvar och sånt. Och sen är det ju det här i varje låda så ingår ju det kittet som ska gå till detta. Så vi börjar lite lätt här. Får vi se. Väldigt mycket muttrar och skruvar, men vi får se. Vi ska nog lyckas till slut. Nu ska vi se här. Så. Vi börjar med att sätta den här. Det är 4 skruvar och då har vi även en plåt där. Gå ner lite här så kollar vi. Den här plåten. Och de är justerbara här. Så man höjer in det sen. Men jag ska sätta det lite lätt till att börja med här så vi får känna på det. Jag har dragit in den för hand nu så det får ju vara lite lös så länge så man justerar upp det sen i rätt höjd. Och då har vi verktyg framme här till. Så, då ska vi se. Då har vi börjat med den. Så ska vi ha dit den här. Så man har den rullen här från sågen så det blir här. Ska fästas på detta vis. Så tror jag det ska bli i alla fall. Då har jag även det här fästet. Vi går upp med det där. Så höjer jag det lite lätt här. Nu har vi den här maskinen på en lastpall, brukar man normalt sett inte ha, så den blir ju väldigt hög nu, men får ändå börja så vi ser lite hur det ser ut. Så, då är den så långt gjord där. Så vi bara se, jag blir lite osäker på hur den skulle vara just här. Se så vi får med oss den in. Så, nu ska den ligga över här sen. Nu ser jag vad jag gjorde för fel. Man ska alltid göra utan ritning med, det är ju det bästa. Det börjar vi alltid med. Sen får vi kolla ritningen, men jag tror det ska gå här nu. Så här, nu är detta klart så långt. Nu ska man justera in det också. Nu, var lägger jag grejerna? Här är grejerna. Nu har vi denna. Den är här. Sen är det ju egentligen att den ska ju vara i höjd här. Så att man matar rätt in på ett bra sätt. Så det blir jämnt och bra. Men vi ska se, vi ska försöka höja den lite nu. Nu vi se. Så kan man ju ha ett pass på, man kan ju känna så man får till det på ett bra sätt så det blir stadigt och fint. Och varför den är där, det är ju för att man har girning på sågen. Och här har vi det här handtaget här, man släpper på det här. Så vrider man ju
kan ta den där. Så, då vrider man ju på sågen där. Det är bara för bladet ska kunna gå ner här. Så det är därför det är på det hållet. Så. Och denna sågen är bara gibbar åt ett håll. Sådär. Så detta är själva bänken då. Sen har man ju, när man öppnar upp den här så då har man ju, den här rillan ska ju vara här. Och det är ju för att sätta dit det här mätsystemet. Och så ser vi börja med det också, ska vi se om vi kan få till det. Så. Det är en pinne till som är likadan som denna här. Som man sätter fast här utanför. Med en väldigt fin bricka de har gjort det, så det är svårt att misslyckas. Så jag visar det. Så. Och det är insektsnycklar som jag har förberett här. Vi vill se vad vi för storlek på den. Troligtvis 5 där, ja. Så. Sätter vi dit, förlänger vi på den här direkt. Det är gjort så här, så den passar perfekt i här. Det är så. Det blir rätt vettigt. Så, då vi se. Då har vi denna delen här. Då är det liksom, den är lagrad där på kullager så den glider fint här på. Vi får på den. Vi ser. Så det går lätt här som sagt, men det gör ju inte den. Det var en tejp som var i vägen där. Det var problemet för mig där. Så. Det är lite, man får justera över den. Jag drar åt den lite för hårt. Vi ser. Så vi lossar på den, det är lite större skruv. Så här, då har man denna här. Så. Har man den här som en liten bit. Flyttar den på. Sen är denna justerbar, nu ligger den i emot där, men då får man ta och lossa på en liten grej här. Vi ska se vad det är för verktyg till det. Justerar man upp den lite där så inte den ligger emot. Så. Så någonting, då åker den ju på här. Så är den ju, vill man inte ha den, då fäller man ju bara den. Fäller man bort den så. Det är ju rätt smidigt. Så. Sen kan jag ha gjort ett misstag om jag ska se det. Ska jag se här. Så jag gjorde ett misstag faktiskt, så vi ska rätta till det direkt. Det kan även hända på film, att man gör fel ibland. Den ska upp på andra sidan, den här såg jag nu. Det blev ju att där förlängaren ska vara, så givetvis man förlänger på den, då ska ju denna vara här. Jag hade lite otur när jag tänkte, kan man säga. Då har vi denna här. Nu skjuter man ju den hur man vill och sen kan man ju även köra den fram här nu då. Räcker det till, så olika inställningar. Sen i det här kittet som är med här så har vi ju... Det är liksom lite större grejer här med. Jag kommer inte sätta dit måttbandet idag här, men jag ska visa i alla fall att det är med ett. Det är med ett måttband som man sätter här på denna. Och den går fritt där i. Sen är det en liten spets här
på en grej. Vi kan filma en närbild lite senare. Och då kalibrerar man upp den så man verkligen har sitt inställde här så det är klart. Då vet man exakt hur långt det är emellan här. Funkar rätt så bra faktiskt. Och nu går den ju otroligt lätt här. Men sen är det ju mer som sagt, det är mer en sån här. Den sätter man i änden här. Det är som en vanligt stopp bara så att säga. Eller man drar så och sen drar man åt. Så sitter den fast. Eller hela den då. Och när man har väl kalibrerat alltihopa då drar man åt så allt är liksom, nu är man nöjd. Så kör man så, då har man ju den fast. Och så är det ett måttband här. Och bara släpper man, skjuter på. Sen i det här kittet med så är det med en sån här liten större platta. Vi kan dra dit den när vi ändå är på G. Man sätter den här helt enkelt. Får man lite större anläggningsyta. Och sen om man vill komma ända in på så har vi även denna då. Som man skruvar dit här. Sitter den där så har man det så man kommer ända in fram där. Sen om man vill då kan man vrida upp den i olika lägen. Kommer man ända in när man bara en jätteliten bit. Och sen missade jag en grej innan. Vid den här veven som vi har här så är det en liten kula som är med här i en påse. Det är som en liten stålkula. Den ska ligga där i för då ligger den och trycker emot den här istället för att skruven är ju rätt vass. Så då blir det lite snyggt istället där. Så den ska ligga bakom här. Det är viktigt. Så. Då är det bara åt. Kulan låser ju jättefint på olika sätt. Sen är det ju egentligen, om tittar man på denna, då har man ju att man kan skjuta denna ut på den här. Så då är det ju en möjlighet. Sen har du även om man släpper här på de här. Då kan man ju vrida den här. Det beror ju på hur man vill ha stoppet. Om man vill ha det så. Eller om man vill lägga det neråt då får man ju vrida på den så. Om man vill ha väldigt nära om det är tunt. Så det finns ju jättemånga möjligheter. Och sen när man väl har ställt in. Ja men här blir fint. Då drar du åt. Där. Och där. Och sen tycker man kanske. Ja men här är fint här ute nu. Där blir lagom. Och då drar man ju åt där också då. Så är det ju klart med. Så många möjligheter är det. Och sen när du kanske bara vill ha en jättelång bit. Då tar du alltihopa. Fäller bort. Så lägger ner här. Flyttat oss till inmatningssidan då. Och det här är väldigt viktigt. Då är det den här plåten. Som är så här. En vinkel. Den ska fästas här uppe. Så. Ska vi göra. Det börjar vi med. Vi ser vad vi har för grejer. Ska vi se. Vi har fått en del frågor på detta så det är därför vi gör den här filmen. För det är lite kul och så man kan se. Det är lättare att kunna visa på film. Låter den vara lite lös till att börja med. Så den var där. Sen tar jag denna då. Det är ju bakänden på den här delen. Så höjer jag upp den här. Så jag är ungefär i våg med den. Så det blir något sån här rakt där. Drar jag fast den där. Vi låser den så länge. Det är lätt. Och det finns ju, det är kontramöta. Men när man väl har ställt in det så drar man åt allting. Så här. Så. Ska vi se. Den är rätt så tung den här ändå. Så det hade egentligen varit bra att man är två när man gör det här. Men vi envis är vi ju så vi gör det själva. Så. Lägger den där. Skjuter vi in till den där. Så här. Rätt smidigt när den är justerbar så hur när fötter man än har på maskinen så hittar man alltid ett rätt läge. Man kan även ha ett litet maskinpass om man vill även här. Och sen är det just inloppet här att det glider in så att den ligger över. Så då får man får ju mäta in sig så man känner att det är rätt där. Sen drar man ju upp denna här. Nu har vi även här ett par hål. Ska vi se. Så. Och man kan justera så man känner. Här har vi den fasta backen så den behöver ju inte vara. Kan man ha den där. Så någonting. Så den ligger jäms med våg med den. Sen har vi, så vi ser.
kan man ju, nu skulle man ju haft ett vattenpass, men har vi inte det. Men vi får ta på lite ögonmått. Vi lägger upp den här. Då har vi åt den. Sådär. Sen är det hur mycket man vill. Tycker man att det ser bra ut och allting, då får man ju gå runt och efterdra alltihopa. Det behöver vi inte göra här. Men det blir lite så här. Sen är det skruvar. Som sagt, vad man får över lite skruvar man det för att det finns förlängare. Det finns 2 meter. Så det är därför det är lite olika med skruvantalet och så. Och sen som sagt, och nu ser ni att den är ju girbar åt det hållet och inte här. Därför ska den vara rak på denna sidan. Så det är väldigt viktigt att man gör det. Så är det med det. Det var allt för idag. Ha det så gött!